Hej! Den här föreläsningen handlar om en formell för Så om ni har inte gått igenom begreppet k-värde och m-värde eller lutning och sådana. Det är lika bra att gå tillbaka till den där föreläsningen så att du fattar lite mer när du går igenom den här föreläsningen. Lutningen, ibland säger man K. Det är den som beteckningen som vi använder, K. Eh, ibland eh, också eh, den riktiga namnet på den här heter eh, riktningskoefficient. Ibland säger man också förändringen, säger man också. Men den riktiga namnet är eh, riktningskoefficient. Eh, K kan vara positiv eller negativ. När det är positiv då ökar den. När det är negativ då sjunker den. Okay. E, förra gången så pratade jag om när, när den ökar, att den ökar och att den sjunker, hur de ser ut. E, när den ökar betyder att du kan tänka på att du går uppför trappan. När du, när du går ner så du kan du tänka dig att det går, du går, går nerför trappan. Eh, jag har två punkter här som ni ser. Eh, det handlar om eh, punkt A och B som ni ser där. Eh, det finns Kanske eh, kan ändra B då hur den ser ut, så att ni ni ser att den är rött. Så. så ni ser att den är röd och den här är eh, AR. Blått då. Så ni ser, om man kan eh, på rätt linje, rätt linje och uh, linjöra funktioner så här man kan man man behöver bara två punkter så kan man ha ett linje som ni ser där. Ett linje har ni redan där. När ni har ett linje, ni kan också hämta eh, lutningen på den. Vad är lutningen då? Det betyder hur mycket ökar i, eller hur mycket sjunker i, när varje steg x. Så om vi tittar på den här nu då. Jag ska kolla här om det går. Eh, Kolla om vi går och gör så. Okay. Om man tittar på den här nu då. Jag ska kolla här. Så har ni var en, var från fyra till fem. Har vi ett steg där. Det går inte riktigt som jag vill. Ska vi prova en gång till? Om du har den här, varje, varje steg mellan 4 och 5 x den ökar två steg där. Så, så om varje steg x den ökar två steg i. Så det betyder att ni har k som är två Ska vi titta de två punkterna nu då. Jag använder en annan. Så om jag har två steg X så har jag fyra steg Y så har jag två steg, fyra steg så har jag varenda steg fyra. så har jag så ser ni att det är exakt samma. Luttning är samma vilken punkt som helst. I er handbok så har man pratat om uh, Luttningen som är K. Uh, jag har skrivit här förändring i Y-led. Dividerat med förändring i X-led. Uh, det är så långt att, att skriva den så det är lika bra att skriva i matematikens beteckning. Den här heter delta. Den är delta i dividerat med delta x. Alltså delta betyder, när ni ser den här beteckningen, det betyder förändring hela tiden. Det är inte a. Jag har kanske skrivit lite dåligt där men det är inte a. Det betyder att den, den förflyttar sig från en viss punkt i ILED led till en annan punkt i Okej, led okay. eh, Ska vi titta på de som punkterna som jag har. Som till exempel jag har här. I B-punkt. Jag ska ta röd. Jag har 6 och 5. Och jag har. Jag tar en blå. Så jag har. 4 och 1. Då kan man säga så här. Att om man kan rita en jag ritar nu på riktigt den här nu. Triangel, rätt vinklig triangel till och med. Och så räknar jag x då, förändring i x. Så 1, 2, så jag har förändring i x som är 2. Och sen jag har 1, 2, 3, 4 som är 5, förändring i y. När jag är klart med den så skriver jag där. Förändring i Y är 4 Förändring i X är 2 Så har jag 2. Samtidigt, ni har också en till formell för K. Som heter så här i 2 minus y1 dividerat med x2 subtraherat med x1 eh, Många elever blir förvirrade mellan dessa. Men det betyder bara att du ska bestämma var du vill börja. Jag ska visa till er att det är ingen betydelse var man börjar men du måste bestämma var man börjar och börja där hela tiden. Så till exempel, eh, vi tar en det här exemp exempel fortfarande alltså skillnaden mellan i betyder det bara om jag börjar med B då? Jag börjar med B. Den här gången börjar jag med B. Jag där. Så har jag skillnaden mellan B, jag tar en annan penna så att ni ser, så har jag 5 där och jag har 1 där, Så alltså 5 minus 1. Och sen eh, den andra, jag börjar där B igen, så har jag 6 Minus 4. Så får jag 5 subterar med 1 så är det 4. 6 subtrahörar med 4 är det 2. Så har jag fortfarande 2 Så om man har två punkter, man kan räkna direkt. Vad det är slutningen. Det går positiv 2, den ökar. Då igår upp för trappan. Eh, som jag så till er. Det kan man också börja med A, ja, det går bra också. Man kan börja med A också. Så, skillnaden, jag bara börjar med A. 1 minus 4, 5 dividerat med 4 minus 6. Nu har jag skillnaden mellan dem är negativ 4 och den andra är negativ 2 så får jag negativ och negativ, det är också två. Så ser du hur man räknar, då får du exakt samma. Där. Olika sätt att räkna. Tänk bara att det är jätteviktigt att ni börjar, ni bestämmer var ni börjar. Och sen det är det ingen betydelse sen. Eh, jag har några elever som tycker att i deras bok så får de till exempel förändring i y, så får de negativ 4. Och i boken så står det positiv 4. Det är okej. Okay. Därför om ni ska räkna k ändå, det är samma, samma sak. Det är bara den att ni har börjat med eh, en viss punkt och punkt som boken säger. Okej, okay. vi har två punkter där igen. När man har två punkter som sagt, det går bra att lösa. Eh, lutning eller riktningskoefficient, K-värde. Eh, där jag har skrivit eh, förändring i dividerat med förändring i x är lika med förändring eh, i 2 minus i 1 Jag säger skillnaden mellan punkterna dividerat med eh, koordinaterna i koordinaterna dividerat med förändring i x-koordinaterna. är eh, en bok frågar hela tiden om den här först och den här och sen kommer k. Så so, ser det ut hela tiden. Ska skriva så här så att ni kan. Okej, okay, förändring i det beror på var vill ni börja. Eh, vill ni börja den här så det, det, i x menar det. Så det här är x2, det här är r X1. så har vi 1 minus negativ 1. Då får man 2. Det betyder att den här också är i 2. I 2 är i 1. I 1 så har vi 2 minus 5. där är det negativ 3. Och k då blir det Förändring i y negativ 3 dividerat med 2 det blir negativ 1,5 om vi vill men oftast skriver vi i bråkform. form. Det betyder att två steg med x då sjunker y med tre steg det betyder det. Jag har skrivit samma, samma koordinater här men den här gången vill jag använda den som x2 och det här är y2. Nej, x1 menade jag. x1, x1. x1. För att bevisa att det k blir likadana ändå. Så ser ni den här nu då? Så har vi negativ 1 minus 1 är lika med negativ 2 och y använder jag en annan penna och I. den här blir y2 och y1 där så har vi 5 minus 2 är lika med 3. Så förändring i y är 3. Förändring i x är negativ 2. Och Det är exakt samma som negativ 3 2. Exakt samma. E, på era exempel, äh, på era äh, äh, uppgifter sen får ni olika siffror så länge ni får exakt samma K då är det rätt. Men förändring i X och förändring i Y om de är olika som finns i facit det är exakt samma. Det är ingen, ingen betydelse så länge ni har fått samma K-värde. Okej, okay, vad betyder den här då, då? Om ni ser en punkt, 1 och 2 och sen K. Jag skulle det var lite konstigt. eller lika med två tredjedelar. E, som sagt, K och punkterna hör ihop med varandra. Så Om ni ser sådana så är det lika bra att börja med den punkten. Alltså 1 och 2. 1 och 2. Där punkten är punkten. När ni ser den, den här betyder att förändring i y, alltså du ska ändra i. Och Det här är förändring i X. Det positiva och positivt betyder att ni kan gå upp och sen höger betyder det. När det är positiv så går man upp här så. När det är negativ så går man ner det. När det är positiv x så går höger, negativ x så går man till vänster. Så är det bara. Men inte i noll. Vi ska inte börja i noll. Vi ska börja i den punkten som vi har ett och två så vi kan börja med den. Eh, Positiv två, alltså ett, två. Så här är vår punkt. Eh, förändring menar jag, ett, två, förlåt. Ett, två, här. Ett, ett, två. Och sen X skulle gå tre steg till höger, ett, två, tre. Så här är punkten. När ni har två punkter som jag har sagt innan så kan man your and uh, So, the hari at first take up, sem saya re, or three tag.